Jag heter Mikael Everts, jag är BIM-strateg på Locum. Jag heter Anton Fjodorov, jag är systemutvecklare på Sweco Sverige. Och vi tänkte visa lite från ett utvecklingsprojekt som vi har drivit under 2020 där vi har testat AR-tekniken inom förvaltning. AR, som betyder augmented reality eller förstärkt verklighet på svenska, är en teknik där man överlagrar digital information på en kamerabild, kan man enkelt förklara. Vi kan även få in livestreamade värden från IoT-system, som till exempel det här kylskåpet vi ser i bild, eller termostaten uppe till höger. Och har vi objekt så kan vi få upp PDF-er och dokumentation på alla våra objekt. Här finns en larmknapp. Ja, det är den blå vi ser i bild här. Och klickar man på den så får man upp PDF-en. I det här fallet fanns det bara en, men det skulle kunna funnits miljödokumentation eller förbindningsschemer eller annan dokumentation. Och då har vi fått upp alltihop. AR-appen läser in ankare och får på så sätt en position. Där vi också kan skicka den positionen till en 2D-app. Och på så sätt kan vi få en indoor GPS-position som förändras när vi flyttar oss i lokalerna.